Nu när dammet har lagts efter rapportperioden, var har det uppstått köplägen någonstans? Det ska vi ta reda på i dagens Börslunch. Välkommen! Välkomna till dagens Börslunch. Det är den 31 juli och vi har Mattias Eriksson från PAM Kapital med oss idag. Vi ska snacka lite svenska case. Men jag tänkte att vi måste börja ändå i Asien och i USA. Det var ju ett tag sedan man såg 18% på ett index. Ja, och det är ju stora bolag också som rör sig enorma belopp och procentsatser. Index i Korea är upp 18% och det beror på till stora delar att Samsung och SK Hynix då är upp 25% vardera. Och det här är ju stora bolag ändå. Alltså. Det har ju blivit, jag blev förvånad när jag kollade när det var ganska nyligen då, att de är ju med topp 20 av världens största bolag. Ja. Och blivit så, kommer lite snabbt. Ja, de har ju blivit väldigt tunga i index och då blir det den här volatiliteten. Och jag tror att om det var finansministern som var ute i Korea och sa att vi kanske ska börja fundera på om det här med hävstångsprodukter är så bra för privatpersoner. Alltså, begränsa det till kanske professionella då. Jag vet inte om de lyckades införa det innan den här uppgången. Låt oss hoppas kanske att de inte gjorde det. Men alltså det är ju... Jag tror aldrig vi har sett sådana här slag. Och det är inte bara i Asien då, utan även Microsoft har upp 16%. Och det är ju då också den största uppgången någonsin i dollar räknat för ett noterat bolag. Ja. Så det är häftigt. Ja, det blir enorma värden. Det har ju varit så under rapportperioden. Det har varit många aktier som fallit kraftigt och framförallt tycker jag att många som har gått upp mycket. Så det känns som en positiv tilt ändå. Ja. Vi ska gå igenom lite olika rapportrörelser, men först tänkte jag att vi skulle prata om några av de här bolagen som är väldigt tongivande och som ger de här slagiga uppgångarna och nedgångarna. Och det var Amazon till exempel då var bättre än väntat och försäljningen landade på 200,6 miljarder dollar jämfört med väntade 196. Omsättningen för cloud stod för den snabbaste tillväxten och bolaget har haft på 18 kvartal och man höjer capex-prognosen från 200 miljarder till 220. Och man säger också att investeringarna går väldigt snabbt att räkna hem. Det tar bara 3 år så har man kunnat räkna hem investeringarna. Och sådana här uttalanden från Amazon får ju de här bolagen att glöda, de här andra bolagen som är underleverantörer. Ja, och sen är ju jag och många med mig oroliga för att fritt kassaflöde är ju negativt. Och sen som vd säger så verkar det ju vara bra att göra så, investera tungt nu. Men det finns ju ändå en oro. Det här kan ju komma tillbaks. Nu är det ju positivt tolkningsföreträde. Sen kan ju det vända, så börjar man fokusera på kassaflödet igen. Hur länge kan det vara negativt och så vidare. Ja. Men de har ju, innan investeringarna så är ju kassaflödet jättebra. Så det är nästan overkligt stora investeringar. Alltså jag har svårt att förstå hur man kan lägga så mycket pengar som de gör. Det är ju enorma belopp när man tänker efter. Ett fåtal amerikanska bolag lägger lika mycket investeringar som hela Sveriges BNP. Jag tror ändå att det kändes som att Amazon och kanske Microsoft då kan ändå visa på att den här typen av investeringar får avkastning när de kan växa så mycket i de här Azure och i webblösningar och cloudlösningar och sånt där. Det är svårare för Meta till exempel, och jag såg att även Tesla då som är nere på nästan negativa kassaflöden, att de ska investera lika mycket för de har inte samma typen av affärsområden. Nej, det är inte samma affärsmodell där, så absolut. Och jag såg att Microsoft vd hade satt ihop någon egen modell där med Copilot för att räkna fram ROICen på investeringarna och sådär. Så. Ja, det verkar vara bra, men jag tycker ändå är lite oroväckande med de här negativa kassaflödena efter investeringar. Microsoft sa ändå, tror jag, att de inte skulle öka takten i alla fall i investeringar, och det tror jag marknaden tyckte var ganska skönt. Men det som du säger, det beror på vilken dag man säger riktigt. Så man ska stå på inte riktigt klart. Exakt, ja. Sen hade vi Apple som var då Tim Cooks sista kvartal för Apple, och han lämnade ett bolag i väldigt bra skick. Vinsten per aktie uppgick till 2,02 US-dollar mot förväntade 1,88. Dock var man lite försiktigare vad gäller guidance. Man sa att man ska växa mellan 9-11% och det var förväntat 12%. Och det var lite sämre på servicedelen. Så att den aktien var faktiskt ner lite i efterhanden. Jag kollade på vad marknaden tror
på vinsttillväxten för Apple kommande 3 år och då ligger den på 13% per år i vinsttillväxt. Så det är ju bra. Men sen är ju P-talet på innevarande års förväntade vinst är ju 38 när jag tittar på konsensus. Ja. Så det är ju en krävande multipel. Ja, det låter dyrt om det är 13% tillväxt. Ja, och sen tittar man till exempel då på Amazon som har ju ett P-tal på, jag tror det är kanske 25 och sånt där. Och det är ju förväntad vinsttillväxt 20% de kommande 3 år. Och Alphabet och Microsoft ligger också bättre till med. Microsofts P-tal är väl omkring, eller nog 20 år tror jag till och med. Relativt billigt. Jag tror att Tim Cook var ute och sa att det här med avancerade chip och minneskomponenter, det finns en brist på det och det är very significant uttalande som och det kommer inte att lätta upp på kort sikt. Så de har ju problem. De skulle egentligen, tror jag, vilja sälja mer iPhones än vad de gjorde. Nu ökade de försäljningen med 22%, men de skulle nog kunna sälja ännu mer om det fanns tillräckligt med komponenter. Så de lider av det här. Och frågan är hur mycket de måste föra över på kunden när priserna stiger på den här typen av... Man kanske ska passa på att köpa en telefon nu. Ja, de kommer nog inte bli billigare. Nej. Det tror jag inte. Sen har Mastercard kommit och det är alltid kul för det är en intressant konjunkturmätare. Ja, Visa kommer från någon vecka sedan kanske eller så. Ja. Väldigt stabila, bra rapporter. Växer ju 10-15%. Ja. Konsumenten mår bra, säger de. De borde ha bra koll globalt sett. Ja, men jag tycker både American Express, Mastercard, Visa har sagt ungefär samma sak. Det är business as usual. Kunderna spenderar, kunderna är ute och reser. Ja. Så där ser man ingen liksom fara på taket trots att vi har liksom geopolitiska konflikter och ganska högt ränteläge i USA också. Sen tänkte jag vi skulle prata lite, alltså, vi hade ju Fed-möte i onsdags och vi pratade en del här i studion om det och det ser ut som att de flesta ändå liksom, stora banker som ECB och Fed och även Riksbanken kommer att fortsätta höja räntan framöver. Vad är din liksom känsla kring aktiemarknaden kontra det här med att vi har ganska höga räntor ändå? I alla fall kanske inte i Sverige. Men... Ja, det där är också sentiment och nu bryr man sig inte om det där. Men det där kan ju ändras snabbt. Det är jättesvårt att säga. Ja, med vilken räntenivå börjar aktiemarknaden fokusera på räntan? Det är jättesvårt att säga. Men någonstans, vi börjar närma oss den nivån, absolut. Speciellt då när aktiemarknaden är relativt högt värderad så blir det lättare att liksom ta hem lite vinster och parkera dem i räntemarknaden om man får en bra avkastning där. Vilket jag menar i USA så får man ju det. Där är räntorna betydligt högre än vad de är i Sverige och liksom på en bra nivå om man jämför med inflationen också. Så du får ju en bra avkastning där på räntemarknaden. Så det där kan bli någonting att oroa sig över när som helst. Ja. Och sen har vi ju faktiskt en konflikt som inte är löst i Mellanöstern. Och hur tänker ni där när det gäller liksom att placera? Finns det några branscher till exempel där, som ni säger att det här vill vi inte vara, eller här är risken för stor om det här skulle dra ut på tiden? Nej, men det borde syns, nu har ju inte det syns särskilt mycket i andra kvartalet, vilket det borde ha gjort. Konflikten började redan i slutet av första kvartalet med liksom högre transportkostnader och så vidare. Och nu tar man ju det där med ro. Bolagen då, framförallt här nu i Q2 har ju visat att verksamheterna överlag går ju jättebra. Inte minst för de här globala, om vi kollar på de globala svenska industrijättarna. Precis, vad bra att du återkom för det, för det kan vi titta på. Vi ska närmare på det. Du hade med dig en tabell över också hur de är. Det där är ju svårt att förhålla sig till. Det är en konflikt nu som inte ser ut att ta slut på, i det korta perspektivet i alla fall. Väldigt infekterat. Men börsen som den nu i alla fall bryr sig inte om det och bolagen levererar otroligt bra siffror. Så man kollar på de här 5 tunga viktiga verkstadsbolagen så man kollar vinsttillväxten framåt så är den jättebra, mellan 11 och 20%. Orderingången gick ju upp organiskt mellan 13 och 29% i andra kvartalet. Så det är en otroligt bra orderingång överlag. Sen syns det i multiplarna tycker jag också då. Det är Sandvik som sticker ut som billigt relativt de andra. Och har ju väldigt bra tillväxtförutsättningar framåt. Ligger ju högst där i tabellen vad gäller förväntad vinsttillväxt. Alltså de går ju jättebra de här bolagen. Som sagt, det
värderingen är krävande, men så länge de levererar så kommer de fortsätta vara dyra. Ja. Men din favorit där var Atlas? Atlas har vi ägt i många år och kommer förmodligen fortsätta göra det. Alltid för dyrt egentligen. De har varit inne i en liten svacka, nu är aktien på all-time high igen. Men det är ju en bred, bra verksamhet som levererar över tid. Dessutom så äger alla svenska förvaltare Atlas, det kommer in nya flöden och även indexfonder som gör att det finns en efterfrågan på aktierna. Och nu har ju bolaget visat att den senaste rapporten här att de går ju väldigt bra efter en liten svacka. Ja. Kul, jag tänkte vi skulle gå igenom lite mindre bolag också och då har du tagit med dig ett bolag som är Axfood. Jag tänkte, vi har en analytiker som heter Ture Wester som har tittat lite på Axfood också. Vi pratade lite om det här i morse, så det här sa han då. I övrigt, det som sticker ut bland de stora bolagen är väl Axfood som har haft en hög värdering och nu när vi har haft matmomssänkning och lågpris har liksom varit en vinnare när konsumenten har varit svag under en lång period. Willys har gått väldigt starkt och lågpris, men nu tappar man farten lite grann. Man har växt långsammare än marknaden 2 kvartal i rad. Och Willys tappar farten och Hemköp växer och den förskjutningen är inte bra för Axfood. Ja, och vad säger du Mattias om Axfood? Det är en ganska stabil verksamhet i grunden, eller hur? Ja, det är ju superstabilt. Jag vet ju själv hur jag handlar, jag köper ju samma saker varje vecka i princip. Så jag tycker de här nedgångarna, nu gick aktien ner 15% på Q1-rapporten, var ner 9% på Q1-rapporten. Och det är för att man tidigare tog man väl, framförallt Willys, väldigt mycket marknadsandelar och nu får man så att säga ge tillbaks lite grann. Men marknaden är ju väldigt konsoliderad och har ICA som halva marknaden i Sverige. Eller Axfood ska jag säga har 25% och sen har du lite grann då från Lidl och Coop. Men väldigt konsoliderad marknad. Och kunderna handlar ju ungefär samma saker varje vecka, år ut och år in i princip. Sen blir det lite förändringar över matmomssänkningar som rör till det lite grann. Men över tid så växer Axfood med 5% om året ungefär. Ganska stabilt. Och marginalen ligger förenklat på 4-5% om man kollar per kvartal som jag har kollat senast, ganska många år tillbaks. Du ser på grafen där att det är ju om man kollar liksom ett glidande medeltal där kanske man skulle haft med, då ligger ju den omkring, jag tror att snittet är 4,3%. Så man ska ju passa på att köpa Axfood när här aktien dippar. Och ägarna är ganska tydliga och strukturerna är ganska satta. Ja, exakt. Ja. Så själva verksamheten går ju med 5% tillväxt. Medan aktiekursen rör sig väldigt mycket upp och ner. Så köp när det är billigt och sälj när det är dyrt. Alltså köp nu och sälj kanske när aktien står i 320. Sådär. Ja, och det är lite så ni har agerat? Ja, vi har ju den i utdelningsportföljen. Jag tycker den passar väldigt bra. Hög direktavkastning, stark balansräkning och väldigt operationellt stabilt. Då. Så den passar perfekt i en utdelningsportfölj tycker jag. Ja. Ett annat bolag som fick ganska mycket stryk i samband med rapporten, det var BHG. Den var ner 17% på rapporten. Vad berodde det på? Ja, men jag tror det jag läste om i alla fall var att man har hoppats på en bättre marginal, mer av en marginalförbättring. Men marginalen förbättrades jämfört med Q2 förra året. Och de växte med 10% organiskt. I Q1 så var organiska tillväxten tror jag bara var 4-5%, men då var marginalen desto bättre. Nu var det lite grann tvärtom att organiska tillväxten var bra. Med marginalen lite svagare än förväntat, men det är ändå så att de förbättrar marginalen. Så jag tror att framåt kommer de fortsätta växa. De växte med omkring 10% under 2025 också, så de har bra tillväxt. Jag tror den kan fortsätta vara bra, samtidigt som de då successivt förbättrar marginalen och får bra vinsttillväxt. Ja. För de har gjort väldigt mycket strukturellt de senaste åren, tagit ner lagret enormt mycket, skurit kostnader med 500 miljoner. Så det är liksom ett mycket bättre bolag nu i grunden, liksom efter den här enorma efterfrågeökningen de hade efter pandemin. Då. Så det blev liksom baksmälla och den har de tagit sig igenom på ett bra sätt och
Nu har de bra Jag såg tillväxtförutsättningar framåt. någonstans som att folk pratade om mixeffekten och att robotgräsklippare till exempel har betydligt lägre Ja, marginal än andra typer av produkter och att det kanske skulle reverseras någonting under... jo, alltså, det där är ju jättesvårt att veta, inte så mycket som bolaget kan ju med hjälp av kampanjer styra det lite grann. Men det där är ju tillfälligheter som påverkar kvartalen, men liksom inte över tid. Nej. Och nu är ju EV/EBIT 8 på nästa års förväntade vi. Så det är ju, jag tycker det är väldigt billigt för ändå ett bra bolag. Det är klart att det är oroväckande om man växer 10% och så händer ingenting på marginalerna. Då undrar man liksom, är det något fel Ja. i? Jag tror ju inte det. Jag kan absolut ha fel, men jag tror att det är en tillfällighet bara att de kommer visa bra vinsttillväxt framgent. Ja. Så bra köpläge efter en liksom, hård dom på rapporten. Dynavox tvärt emot steg 17% på sin rapport och det var ju en väldigt stark rapport och den har inte haft det så kul på börsen, men nu känns det som att... Ja, men det var ju Q1-rapporten som var relativt svag då, för att Dynavox skyllde på vädret, så det är ingen bra ursäkt så. Nej. Men jag noterar att många amerikanska bolag sa samma sak och det var ju väldigt, väldigt kärvt vinterklimat i inledningen på året. Kan du förklara varför det påverkar Dynavox? Ja, men då har de ju... det är ju logopeder som förskriver de här kombinationshjälpmedlen och det var svårt att göra det rent praktiskt. För att man stängde ner skolor exempelvis och även... det var ju som svårt att ta sig till de här logopederna när det var så kärvt väder. Som jag uppfattar det. Och, För när jag läste tänkte jag läser om fel bolag här. Vadå vädereffekter på Dynavox? jo, det är aldrig en bra ursäkt sådär, men så att många andra bolag skyllde på det också. Sen var ju tillväxten inte fantastisk i andra kvartalet heller. Men nu uppfattar jag som, nu har de en annan ursäkt. Får se om den är bättre eller sämre på sikt här nu. Men det är också att det är en del teknikaliteter kring förskrivningarna. Men underliggande så finns det ju en väldigt tydlig hög efterfrågan på produkterna. Ja. Det är ju väldigt många människor som behöver de här kommunikationshjälpmedlen, de här paddorna så att säga. Och då behöver vi logopeder som skriver ut det där. Och det kommer vara ett jättestort behov under massor med år framåt. Är det globalt eller är det USA? Ja, det är globalt, men man satsar ju mest i USA. Men det är klart att människan är ju densamma globalt sett. Det är inte att människan är annorlunda i USA, men det är den stora marknaden där man satsar. Och man är klart marknadsledande, så att de kommer liksom ta tillvara på de här tillväxtmöjligheterna över tid. Sen kan det vara då jobbiga kvartal av olika anledningar. Men en väldigt bra underliggande efterfrågan. Och då kommer man också få en marginalförbättring löpande. Så låg värdering nu tycker jag på de tillväxtutsikter som finns. Så bra läge att köpa Dynavox fortfarande. Den ska ju tillbaks upp över 100-lappen. Och den står idag i 40 eller? Nej, men det står väl i 78 kanske. Ja, okej. Ja, bra. Kan de kolla i kontrollrummet kanske? Ja. Det finns ju bra uppsida där. Jag tror det står i 70 någonting i alla fall. Dynavox slår in här. Den står i precis 72. Står den. 72, ja. Sen har vi det sista caset vi tänkte hinna prata om. Det är Nobia. Det här utbombade köksbolaget som var länge sedan det rosade marknaden. Ja, ytterligare en nyemission nyligen. Hoppas det blir den sista på länge. Men de har ju investerat flera miljarder i en ny fabrik i Jönköping. Ja. Och släppt sorgebarnet och Storbritannien, fokus på Norden, och de gör bra kök. Det är liksom inte det som är problemet. Produkten är bra. Det är ju en del så här, barnsjukdomar i flytten från Tidaholm till Jönköping, men nu har de en jättefin ny fabrik, jättestor fabrik i Jönköping som de kunde liksom leva på under många år framåt. 1000 kök per dag så att de skulle kunna spotta ur sig. Ja, så det finns ju, det är inget problem med kapaciteten. Nej. Också en del inkörningsproblem som de säkert kommer få ordning på. Och sen pratar man om att nu är köksmarknaden, liksom, efterfrågan är dämpad jämfört med tidigare. Och det kommer att fortsätta vara så. Så de har en relativt ny vd som är medveten om det här och kommer liksom anpassa kostnadskostymen efter de förutsättningar som finns. Sen behöver man ju nytt kök
Men det finns ju alltid en underliggande efterfrågan. Så det där kanske är lite mindre än vad det tidigare. Vi har liksom mycket lägre nybyggnation framförallt då, än vi hade för några år sedan. Men om man anpassar sig till det här, vilket man är på väg att göra, man har den här tunga investeringen bakom sig, man har en mycket bättre balansräkning nu än tidigare. Skuldsättningen är fortfarande hög, men tack vare kommande kassaflöden som bör förbättras successivt med tanke på att de här stora investeringarna är bakom dem, så ser förutsättningarna bra ut framgent. De var inte helt färdiga, alla barnsjukdomar. Det fanns lite kostnader. Ja, absolut. Det finns ju en del att göra, men förhoppningsvis får de ordning på det där. De gör bra kök. Nu är det bara fokus på Norden, den här nya fabriken. Så på pappret finns det jättebra förutsättningar framåt. För jag såg att market cap, nu är det mycket skuldsättning, men var nästan lika mycket pengar som de hade plöjt ner i köksfabriken i princip. Ja, det är ungefär lika mycket, skulle jag säga. Så den fabriken är ju hela bolaget, så att säga, om man ser det så. Och det är ett sätt, tycker jag, att visa att det är billigt. Men det gäller att få avkastning på den här. Får de avkastning på den fabriken som det är tänkt, och då finns det ju väldigt mycket uppsida i aktien. Och jag tycker att det borde finnas kanske inte dubbling, men nästan. Jättekul med så konkreta och roliga case. Jag tackar jättemycket för att du var med idag i dagens program. Tack själv. Och alla för att ni har tittat, och välkomna efter helgen till en nytt börsfrukost och börslunch. Tack för att ni har tittat. Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa. Hos EFN. Det här var en produktion från EFN. Tillfällig ansvarig utgivare Erik Emanuelsson.